Hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomail. Och välkomna tillbaka till lite Minecraft och en väldigt nära bild. Jag tänkte vi skulle ta och... just det. Som jag spelar i min egna singleplayer-värld. Jag tänkte vi skulle ta ett sista ryck idag med den här träfarmen och bygga färdigt den. Jag har faktiskt byggt lite off-cam och gjort. Försökt att börja på ett platt tak. Som sagt, ett tak tycker... Aj! Som sagt, ett tak är inte... Tak är inte min grej om vi säger så. Jag tycker inte om att bygga tak, gör jag inte. Det brukar bli rätt så platt och fyrkantigt tyvärr. Brukar det bli. Men jag ska fortsätta lite på det här tänkte i alla fall. Hur tänkte jag här nu? Hoppa, börjar vi. Här kanske? Nu måste jag bara springa och kolla så verkligen gör rätt. Jo. Så blir det. Hoppas jag, eller? Vi kör så i alla fall nu. Oh, det här kommer inte bli rätt, säger jag nu. Har jag gjort. Så! Nu! Nu kändes det mycket bättre. Kan jag gå så här? Förhoppningsvis. Och här har jag inte gjort färdigt heller. Vilken slarver. Får vi fortsätta då den här vägen bort. Jag vet inte. Här på baksidan vet jag inte riktigt hur jag ska göra faktiskt för... Jag såg dig. Jag ser dig. Du, försök inte komma undan. Sådär ja. I alla fall, jag vet inte riktigt hur jag ska göra här bak då du går upp så här. Kanske att jag bara bygger upp... den här bakväggen lite högre. Vi får se hur jag gör. Förresten, nu tänkte inte jag på. Har jag några... spruse? Kanske jag har det. Släps behöver jag. Sådär. Sen, det här redstone och det här. Det kommer jag bara låta och sticka upp faktiskt i luften tror jag. Tänkte göra ett slags torn först. Men jag tror jag skippar det. Tror jag gör. För med den här redstone, man ser inte den sådär jättemycket ändå. Och det är likadant om man kommer nerifrån här så ser man faktiskt inte den. Så jag tror inte jag kommer störa mig sådär jättemycket på den. Så jag tror vi kommer låta den vara faktiskt. Och jag hade bara 12 slapp. Det kommer vi inte långt på. Sen här kommer det bli lite annorlunda. Det här kan nog plocka. Den tror jag. Ja, det kan jag. Sen ska vi ha... där. Kan inte sätta en trappa där. Varför kan inte sätta en trappa där för? Oh, nu gick det. Det var nog lite lag bara. Verkar det som. Ser det. Jag kommer behöva mängder mer sprus här. För jag ska ju ha en trapprad här också. Jag har faktiskt lite sprus här inne. Har jag för mig. Enderman! Alltid ska hålla på och förstöra någon där. Tycker inte riktigt om dem. Hade jag inte... Darkord. Är det Darkord? Är det Darkord jag har till mig. Ni ser hur mycket koll jag har på sånt. Det vill säga nada. Så. Och sen kan vi... göra lite trapp... eller lite... släb också så vore det jättebra. Sådär, trevligt. Och sen har jag någonting jag kan göra mig av med. Kan jag lägga ifrån mig det där gräset. Sådär. Nu ska vi se om vi inte kan... börja här lite. Jag tror att vi... Nej, så det tänkte jag inte jag skulle ha. Jag tänkte vi skulle ha så här. Nej, jag tänkte mig. Sen... har jag lite funderingar på om vi inte ska... Det, jag såg att jag placerade en slabbe fel. Okej. Okay. Jag ska rätta till det sen. Det kan vi ha som en... öppning här i mitten. Eller inte mitten. Vi kommer... kan nog bara köra den dit tror jag. Kan vi sätta lite glowstone här också så vi får lite lyse här nere. Sen kan vi nog fortsätta med... Nej, det kan vi inte alls. Tänkte så att vi kunde fortsätta den glowstone. Det här kan vi inte för då kommer vi förstöra redstone här. Kan inte sätta en släb där heller. Vi får ha det lite öppet här då som sagt.
Däremot, när vi kommer över här nu så kan vi fortsätta med den här glowstonen. Vi kan sätta slabb här också. Jag tror inte vi förstör någonting. Där vågar jag inte sätta faktiskt. Nej. Tänkte, här kan jag sätta också. Nu sätter vi trappor här så långt vi kan här åt. Det här kan vi väl egentligen också byta ut. Ja, för det här satte jag bara här bara för att det inte skulle bli en massa löv när jag använde den här vad är det? Träfarmen är det jag håller på med. Sätter ett stopp där också bara så att träna inte blir högre än så. Egentligen ska vi nu ha stonslab där förresten. Så vi liksom sätter så. Så tror jag vi gör. Då kan träna inte bli högre. Sen tänkte jag vi skulle prova på en annan sak också faktiskt. Som sagt, det här taket är ganska platt och tråkigt så som det ser ut nu. Är det ju. Så jag tänkte... skulle se om vi inte kan hitta på någonting i alla fall. Kan slänga av oss alla de här slabbarna nästan som jag har. Jag vill ju ha lite vanliga cobblestash. Så. Kan ta lite till bara för det roliga skull. Så där och vanlig cobble. Vill jag ha såna också? Och vi tar lite såna. Får se hur vi gör. Tänkte vi skulle se om vi inte kunde göra så något band runt det här. Där har vi två sådana mittsektioner. Vi tar, sätter dem här ute och sen fyller vi på upp så här med kobbel. Kommer vi få ett likadant här också. Här. Fast inte det, inte en sån där. Inte där heller! Där ska jag ha dem! Så, nu är jag nöjd. Kan vi sätta som en fot här också? Det blir det jättetrevligt. Du vet jag inte varför du sitter där för. För det tror inte du ska vara där. Så där då har vi som två fötter där. Ska vi se om vi inte kan få de här att gå uppåt här. Så vi kan få som ett band upp över taket. Så där. Sen tar vi nog bort de här. Byter dem mot... Nej, det gör vi inte alls där. Sätter dem... Här gör vi dem. Sen sätter vi kobbel. Och så. Och sen så fortsätter vi med det här bandet över. Frågan är för vi ska ha... Ska vi ha trappor här också kanske? Ah, jag tror det blir för mycket. Jag tror vi bara har rakt vakt. Det var lite det här jag funderade på också för jag skulle ha stonsläben till. Så att vi inte gör ett sånt där jättetjockt band. Vi kan ju fortsätta upp med den här också. Trappa! Trappa! Bort, bort. Och sen hade vi stone, cobble heter det. Så, så. Sen var det ju det här då. Det blir som en kant där blir det ju. Men jag tror inte det gör så där jättemycket faktiskt. Nej, vi kör helblock. Helblock kör vi. Helblock får det bli. Helblock får det bli. Så. Sen tror jag vi tar bort det här också. Nu kommer det se lite invändigt här. Trodde jag. Det kommer det visst inte. Så det gör inte så mycket. Sen gör vi likadant igen. Vi kör trappa, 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 trappa. Sen fortsätter vi över. Kanske att vi skulle ta och... Hur blir det om vi sätter kobbelrand här? Men det blir bättre att göra. Så vi fyller i det här med kobbel här gör vi. Med släps!
Så. Tar vi bort här lite. Hade jag med? Jag har för mig att plocka på mig rätt mycket kobber, men sen gick det åt lite nu när jag gjorde trappen också. Sådär. Jag fortsätter vi bort här. Frågan är, nu har inte jag kollat vad det är symmetriskt faktiskt på andra sidan här med de här nu. Så vi får väl, kommer bli en liten överraskning här när vi kommer ner här misstänker jag. Det går faktiskt lite över förväntan. Måste jag säga. Sen sätter vi rand här. Med släps lärde jag mig att det heter, va? Nu kommer du kunna spåna monster här uppe i och med att det är helblock. Det tror jag vi låter vara kvar faktiskt, så du får in lite annan färg också. Åh, kom igen då. Sådär. Så. Sen som sagt, baksidan här får vi se hur jag gör sen. Mm, det kanske jag äter med off-cam. Kommer det en kant sådär också, men det gör inte så mycket faktiskt. Får vi, gör vi likadant. Ta bort. Trappa. Sen har vi helblock, va? Jag tror vi körde på det. Hur gjorde vi här? Jag hade trappor här, va? Brosäck, jag måste springa och kolla! Springa och kolla så gör jag annorlunda då. Vi har en och två trappor har vi. Vi satte ett T-block där vi hade Dark Oaken. Så gjorde vi. Så vi plockar den, de här och sätter Dark Oak här. Så, då skulle de här vara här. Trappa. Sen hur gör vi här nu? Det där känns också fel. Ja, det var fel också. Här. Helblock ska vi ha där. Så vi kommer ut så här och så. Och sen ska vi ha helblock där också. Så vi har trappor så. Jag tror att... kommer nog fortsätta med det här lite till. Nu går solen ner! Kommer bli mörkt! Kommer alla monster ut! Hoppas inte ni är så som jag. Rädd för monster. Ska vi se. Det är väldigt pilligt där faktiskt. När man ska göra saker så ser likadant ut. Plockar vi bort de här för att det ska vara helblock. Även att jag har en sida och tittar likadant på nu så känns det som att jag kommer göra fel. Titta, gjorde jag fel. Det ska vara T-block här. Och där kan vi väl byta ut också, bara att få göra sådär. Titta, det här syns inte nu så mycket utifrån faktiskt. När jag la den här randen här över, den här redstonen. Det var ju faktiskt riktigt bra. Bort. Helblock. Trappa. Nu ska vi ha alla de här slabbarna också. Frågan är om vi inte egentligen skulle spara en ljuskälla här uppe. Kan vi gömma glowstone någonstans, tänkte jag på. Där får vi... Kan ju... Gör så här visserligen. Det är bara för att det inte ska spåna så mycket här uppe i tanken. Så vi får bort lite spån. För det här kommer inte synas sen. Så. Sen hade vi lite mer kobbel. Hur blev det här nu? Kommer det bli någon... Går de emellan? Det är fel! Det är fel! Och det är T-block som är fel. Men nej, det gör nog om off-cam. För tanken var att på andra sidan så kom den här randen ner mellan där de här hålen gjorde. Så det här ska jag egentligen
göras om ska det. Så vi ska ha de trapporna där. Och sen ska det vara helblock där. Och sen likadant på den sidan då också ska det vara sådär. Kan ni göra det nu direkt när jag är här då? Sätter vi helblock, helblock. Trappa. Och sen måste jag upp här nu på något sätt. Så och så. Nu kan vi pela oss upp. Så vi kan göra färdigt på den här sidan. Kan vi? Nej, ett block till. Det blev rätt va? Det känns rätt i alla fall. Sen om det är rätt, det är en helt annan sak. Hade väl lite dört på mig va? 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 Det är mycket va nu. Vi sätter ut på facklar här igen så det inte spånar. Just det, där skulle vi ha ett sånt också så blir det rätt. Och då blir det även rätt här nu. Jag tror vi gör så att vi drar ner den här ett par steg till faktiskt gör vi. Trots att, nu kommer inte de bli på samma höjd, men det kommer smälta in bättre med kullen här kommer ni göra. Så jag tror inte det är helt fel faktiskt. Så där, sen ska vi upp här igen och sätta dit ett block, kanske få lite fackla här innan. Wow, inte åka ner här. Här skulle jag sätta trappor! Så och så. Jag tror vi byter ut de här också faktiskt mot kobbeltrappor. Ah, då kommer det synas inifrån så den har vi nog kvar där. Annars tänkte jag sätta kobbel där också. Den här kobbeln nu, han kommer ju inte synas inifrån faktiskt så taket kommer ju ha samma färg invändigt kommer det ha. Här kommer jag få problem. Om jag inte bara tar och bygger upp hela den här väggen i samma höjd som de blocken där kan bli så. Det blir inte snyggt blir det inte men. Men jag blir färdig med det här då i alla fall. Det här lilla projektet som sagt. Som sagt här inne. Det är de där glowstone-blocken lyser igenom. Jag tror inte man kommer inte tänka på det. Jag bytte ut förresten här så satte glowstone under alla de här löven också så att det inte spånar så där jättemycket. Så satte jag en rand med glowstone här uppe likadant. Sen innanför den dörren där. Den här dörren egentligen är ju bara ut där så man kommer till redstonen här. Sen likadant på den här sidan också så är det bara redstone. Men det är här man ska stå sen när man ska sätta ner sina saplings som sagt. Så det finns vägar runt göra. Ska se, just det här kan jag ju inte ha när jag kom fram till. De connectar ju så, men det går ju lura det faktiskt. Man får göra det sen. Tror jag så att det inte connectar sådär. Ser det här ut nu? Ser man ens det där kobblen ifrån man kommer här nerifrån nu? Men det gör man, det blir som en kant runt om. Det ser ju faktiskt bättre ut än innan än bara så det här oken lite mörkt svagt, tycker jag. Så jag tror inte det blir nog inte så dumt om vi tar oss upp på det här taket också. Ah, nej, kastade jag för långt, jag tror jag kastade över. Nej. Hej, hej, ser du inte mig härifrån? Hörru, kompis! Kompis! Sådär. Jo, men det ser mycket bättre ut det där tycker jag. Du ser det inte sådär jätteplatt ut sen. I och med att det går ner där gör inte heller sådär jättemycket. Utan det blir lite mer efterträngande faktiskt. Frågan är för om vi inte ska dra ner den andra också ett steg. Tror vi nog nästan ska göra det. De här fötterna som vi byggde på sidan där.
gör det så vi tar bort det här. Så, borta. Inte yxa, pickaxe. Där kan vi ta bort de kobblarna. Eller, kobblarna. Vad heter den? Stor brick? Stash. Kommer inte använda då. Då sätter vi den foten så. Tror jag faktiskt kommer se lite bättre ut också. Frågan är om man inte ska fortsätta ner och bygga naturlig kulle så man slipper se de där blocken där. Här ska vi göra i ordning också. Du är fel. Du är fel. Nej, inte du var inte fel. Hade några stone släpp igång. Kom igen då! Så. Och sen så! Nu ska vi se. Nu borde ju den här sidan också vara färdig. Ja, det är ju det alltså. När man har frågan är, får du bygga tredje band där faktiskt sen, tror jag. Jag får nog göra det sen, tror jag. Det får bli så. Men jag kommer bygga färdigt resten off cam faktiskt kommer jag göra. För jag ser att tiden börjar rinna iväg för detta avsnitt. Men till nästa avsnitt, då lovar jag att den här... Då kommer vi hålla på med något helt annat. Kommer vi inte hålla på med den här träfarmen länge. Kommer vi inte göra. Det har faktiskt blivit en avsnitt på den här. Kanske blir så också att jag kommer börja variera lite. Jag spelar ju egentligen Minecraft. Det är nog lika bra att jag frågar er egentligen hur ni tittare vill ha det. För mig så spelar det inte så där jättestor roll faktiskt. Min tanke är ju att vi ska spela Minecraft på tisdagar på den här kanalen. Och i regel så har jag bara haft... min singleplayer-värld som spelar på tisdagar här. Men jag funderar på om man inte ska variera lite med... Har du var sådana? Du var stash. Ah! Och fixa det. Men jag funderar på om man ska börja variera kanske lite med lite minigames någon gång ibland också. Och inte bara spela i den här singleplayer-världen. Har funderat lite på. Men skriv gärna en kommentar vad ni tycker om det. Eller för vi ska fortsätta och göra avsnitt i den här singleplayer-världen. Så jag vet vad ni också tycker. Så vore det roligt. Men jag säger så som vanligt. Gilla, kommentera och prenumerera. Om ni vill se mer utav mig. Jumbobil. Och så vill jag tacka på och passa på. Och tacka alla som har tittat på detta avsnitt. Och så hoppas jag att vi syns igen. En annan video. En annan gång. Hej då!